Hej och god morgon på er allihopa. Hoppas allt är bra med er. Själv är sjukt bra förutom jag är väldigt, väldigt trött. Jag duschar och sen ska jag äta. Och sen efter det så ska jag och min kära pappa åka och handla en ny jacka till mig. För att min jacka har gått sönder. Den gick sönder när jag var på Tubcon. Aj, mitt öga. Ja, när jag var på Tubcon så gick hela dragkedjan sönder. Så jag kunde inte dra upp jackan och stänga. Hej igen. Hoppas allt är bra med er igen. Jag har köpt en ny jacka nu. Men jag vill inte att... Alltså, det är ingen idé att filma så här. När man ska köpa själva jackan. Om ni förstår vad jag menar. Så, ja. Nu har jag den här. Och det är från Stadium. Som jag sa, själva dragkedjan på min gamla jacka gick ju sönder. Så, ja. Yeah. Tut tut. Och den är jätteskön, len och... Jätteskön, len, okej? Okay. Bra dig, Annika. Björ dig! Att man kan använda... Här. Men vad fan? Men vi syns sen lite längre fram. Nu ska jag träffa min kompis och hon kommer här! Hon kommer här! Jag var för mig själv, jag bara... Jag var där. Ja. Ja, nu ska vi... Vad ska vi göra? Vi ska äta. Vi ska äta. Var ska man kolla någonstans? Där, i... Oj. Men vi syns sen. Här har vi våra mat. Ja, nu ska jag lära dig. Så doppar man här och så... Den här smakar annorlunda. Nu har vi ätit mat. Och det var jättegott, eller hur? Ja. På väg hem och det var sjukt kul att träffa min kompis. Vi åt som ni såg och ja, nu ska jag hem och mysa. Det är kallt men jaja, och lyssna på musik och jag ska gå upp från. Nu är man hemma! Och nu ska jag redigera den här videon och sen ska jag kolla på film. Så, ja. Vi hörs imorgon. Och glöm inte att ta hand om varandra, för det är jävligt viktigt. Glöm inte det. Hej då.